Marcus Antonsson, CrossFit Nordic. Casual Throwdown event 2. Hur långt? Är det 8 meter, 4, 5, 6, 7, 8 meter. 8 meter. Och 10 och 1,5. 10, 1,25 menar jag. Det blir det ju. Och här stång. Här stång. Och pull-ups här. Thanks.
7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 6, 7, yeah.
Come on, come on.
sista. Från 10 till 11.